att han skulle vara homosexuell, det skulle inte vara det viktigaste för karaktären. Det skulle vara en figur som var rolig och tragisk. Och sen hade detta att skjuta till, så att han skulle vara homosexuell. Men det skulle man beskriva som vilken kärlekshistoria som helst. Och då, först då blev det spännande när man gjorde en person av det. Jag har blivit förälskad. Har du? Vad kul. I vem då? I dig. För mig så gör det absolut ingenting om de förväxlar mig med rollfiguren, eftersom jag lånar både röst och kropp och huvud åt honom, så är väl det en fantastiskt god kritik.